Idag befinner jag mig i Lomas de Caboroy och här ska jag visa er en superfin takvåning. Men innan vi kikar på den så vill jag presentera urbanisationen. Och när vi kliver ut på innergården så möts vi ju först av en jättestor och fin pool med en intilliggande jacuzzi. Och som inte det vore nog så finns här också ett helt magiskt spaområde som består av både gym, pool och bastu. Och sen så var det ju själva bostaden då, och när vi kliver in i hallen här så har vi först å ena sidan ett stort och rymligt sovrum med badrum och suite. Och här finns också utgång till balkongen. Och å andra sidan här så hittar vi ytterligare två stycken sovrum och ett badrum. Och efter det så hittar vi då ett stort och fint och rymligt vardagsrum. Och bakom mig här så har vi också köket med en intilliggande tvättstuga. Och från vardagsrummet så kliver vi ut på den stora rymliga balkongen. Och sen från balkongen så tar vi trappen upp då till den stora rymliga privata takterrassen som erbjuder en helt fantastisk utsikt. För dig som söker en rymlig bostad i den närmaste nyskick så tror jag att det här kan vara någonting för dig. Så är du nu intresserad och vill veta mera, tveka inte att kontakta mig på Skandiamäklarna. Välkommen hem!